namn är Daniel Svärd och jag har glädjen att sitta idag med Gustav Malja, racingförare, en av Sveriges yttersta elit. Och det känns i magen för vi har suttit och kört go-kart här i en halvtimme och burnat hårt i Lockarps vassa kurvor. Vi kom upp i 80, 90, ja, någonting. Någonstans där. Nära döden upplevelse. Vi hade dina hjälmar här, riktiga grejer på oss. Yes. Men det blev ingen krock och ingen... Det blev några omkörningar. Du varvade mig några gånger. Ja, några stycken. Ja. Och snart ska du ner till Monaco och varva där nere. Berätta. Du har kommit in i Formel 2. GP2. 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 Men nickname Formel 2. Det kan man säga. Ja, nej, men det är väldigt som ägs av Bernie Ecclestone. Den ägs av Bernie Ecclestone, ja, absolut. Ja, men det är väldigt coolt. Så det är det. Mm. Det är, en förmån att få åka ner till de här coola banorna, framförallt Monaco. Och du har kört i Monaco förut. Mm. Hur är den upplevelsen, liksom, det här lilla landet, den lilla staden? Nej, det är otroligt. Ja. Nej, det är jävligt coolt. Väldigt coolt. Det är, alltså bara körningen i sig är fantastisk i och med att det är en stadsbana och väldigt nära väggarna hela tiden. Man måste sätta däcken rätt överallt. Du kan inte pusha på för hårt för då smäller det i väggen i och med att det är en stadsbanning. Ja. Men det är väldigt coolt. Och sen så framförallt allt runt omkring också. Det är också en cool grej i sig. Väldigt mycket glamour den är. Och får man då träna för det liksom? Eller hur kommer det sig att du kan sätta däcken rätt? Hur vet du? Hur känner du den här banan liksom intuitivt? Det var faktiskt veckan innan som jag prövade på det första gången. Jag var nere och gjorde en träningshelg kan man säga i Frankrike. Som faktiskt, det var första gången jag körde på en stadsbana. Mm. Precis innan Monaco då. Mm. Så att det var väldigt nytt ju självklart. Och, man fick bara helt enkelt lära sig det som att köra vanligt. Men själva kunskapen att köra bil, den har jag ju. Men att köra in i en stad, det är en annan sak. Och det behövdes lite träning, men det blev bättre och bättre. Och jag var nöjd med min insats. Det var som en uppkörning i Monaco. Lite. Och nu ligger du GP2, som är klassen under Formel 1. Och nu kommer säsongen öppna här om en månad ungefär. Och det är 11 lopp som ligger framför dig. Mm. 11 resor, ja. Ja. Och 22 lopp, för ni 22. 2 race per helg. Per helg, ja. Och då ska du till Malaysia. Ska ut i världen. Mm. Hur känns det nu liksom? Du har peppat dig nu. Du berättade för mig. Du kör 5 träningsdagar. 2 pass per dag. 2 timmar per gång. Så det är 4 timmar träning per gång. Mm. Hur bygger du upp ditt mentala... Ja, men alltså, jag tror det är viktigt att man måste vara lugn självklart. Vi sätts ju för mycket press. Och... som förare måste du behålla ett lugn, annars kommer du aldrig lyckas. Utan du måste kunna vara lugn när du kör och även runt omkring. Så man tränar även dels fysiskt och även mentalt tränar jag också. Bara för att kunna slappna av och så vidare. Så det är mycket jobb, det är det verkligen. Du måste jobba för att nå resultat. Och ja, det känns som att jag fysiskt och även mentalt känns redo. Men framförallt... rent tekniskt och med teamet så känns det otroligt bra. Det är oftast, det är självklart det viktigaste att det sitter, tekniken och även med teamet. Och det är ett stort team. Berätta den komplexa strukturen, liksom, alla människor som är involverade. För du är spjutspetsen, men bakom dig så är det en hord av människor. Mm, mm. Jo, det är det många. Det börjar ju alltid med oftast, så hierarkin är en ägare. Som sen går till en team principal, lite av en manager kan man säga. Du kör för Rapax. Jag kör för Rapax, just det. Och sen efter där kommer ingenjörer och sen mekaniker även. Och sen får man ju placera oss för vad man vill. Men vi är egentligen ingen hierarki utan alla jobbar tillsammans. Men ägaren är lite överseende självklart och även teamchefen då, den team principal. Sen jobbar vi allihopa som en enhet, mekaniker, ingenjörer, förare. Så det blir väldigt många. Det är många personer som är involverade och för att lyckas så måste ju alla delar sitta. Och ja, viktigt att den kommunikationen och även arbetet individuellt funkar. Hur är liksom känslan där? Är det som i ett fotbollslag? Är det som i omklädningsrummet, liksom i en hockey? Jag vet inte, jag har aldrig varit med i ett sånt lag. Men nej, jag skulle säga att det är lite mer...
Jag själv, när jag var liten så tävlade jag i innebandy också under en kort tid. Och skillnaden egentligen är ju att jag är ju själv ute på banan nu. Det är en teamsport, absolut, i racing. Men det är ju trots allt jag som sitter i bilen ensam. Så att på det sättet så blir det en individuell sport. Samtidigt som att det är självklart också ett team, för att vi gör det på stopp. Vi pratar innan och de har mekaniker som gör allting till bilen och ingenjören som gör alla inställningar på bilen. Vet vad de ska vara. Så att på det sättet så är det ju helt klart en lagsport. Men när jag sätter mig i bilen så är det ju jag själv mot alla andra. Och då får du ju även ta framgången helt ensam, vilket är fantastiskt. För då har du verkligen, inte ensam med teamet självklart. Men det är ändå du själv som gör det ut på banan. Men i innebandy, fotboll, ishockey, där delar du. Du kan göra en dålig match och ändå vinna. För att de andra har varit så pass bra. Och det är lite tråkigt. Jag tycker att när du har gjort en bra insats så ska du få ett bra resultat. Och det är det som är fint med individuell sport. Och sen har du en manager också. Som är erfaren och har vunnit Le Mans. Berätta. Rickard Rydell heter han, ja. Han har precis slutat köra själv. Och han sitter ju på väldigt stor erfarenhet och har varit otroligt framgångsrik. Så det är jättekul att han hjälper mig. Han för sina kunskaper vidare. Han har mycket mer erfarenhet än mig och är några år äldre också, så att han kan ju verkligen, han bidrar mycket till mig redan och det känns jättebra att ha Rickard på min sida. Och din resa, den började som 4-åring. Din pappa kommer hem med en go-kart. Ja, någon gång när jag var liten i alla fall. 4 år var när på julafton där när jag fick min första go-kart. Men jag började träna lite senare. Jag var 7-8 någon gång. Och sen tar du fart. Någonstans 10-årsåldern där så börjar du vinna. Och vid 13 så vinner du SM. Berätta om den resan. Nej, det var kul. Det var, när man var liten så var det ju framförallt i Sverige. Jag körde 2005 till 2008. I början av 2008. Då var det bara i Sverige som gällde för mig. Och det gick bra. Jag blev trea i ett mästerskap i min andra säsong totalt i go-kart. I ett mästerskap som körs i Sverige. Och sen året efter så gick jag upp 2 klasser och började köra lite i SM. Sen året efter där så gick jag då in i en internationell klass och körde. Och de här go-kartklasserna, liksom, hur de börjar, man kör 40-50 kilometer första. 60 första, ja. 60. Och sen kliver man upp så man kör. Ja, det blir runt 85, 90 och sen 110. Sen upp till 125 och sånt där. Det beror på, det finns så jättemånga olika klasser. Och som sagt, motorsport är en komplex värld och alla klasser är. Och då åkte ni runt. Din bror tävlade, din pappa tävlade och du tävlade. Jag tävlade och min pappa och min bror, de tränade bara i början. Sen la de av båda 2 tidigt. Det blir liksom en sak. Har man inte med sig föräldrarna som satsar både pengar och tid och energi, så är det tufft att komma in och komma vidare. Absolut. Du behöver ju någon som kör dig till tävlingarna framförallt. Det är ju inte bara Malmö. Det är inte så att du kan cykla med go-kart på pakethållen. Utan du måste ha en stöttande pappa eller mamma eller vad som helst. Och det har jag haft. Vad kan du ge för råd liksom till ungdomar som vill komma in i den här världen? Med ord och sport. Bli bäst. Var snäll mot dina föräldrar. Nej, men det är, alltså, du behöver ju i alla fall någon som hjälper dig med att komma igång. Att kunna mecka lite grann och kunna köra till banorna och så vidare. Det finns så många grejer du måste råda i. Och ofta så är det så att i motorsport så börjar det med en far och son relation eller mor och son ibland också. Men det är essentiellt att verkligen höra med någon som kan hjälpa en. Du kommer inte klara dig själv helt och hållet, utan du måste ha på något sätt någon som hjälper dig med att komma igång. Och vad tror du krävs för att bli liksom bäst när det gäller? Vilka egenskaper är det som efterfrågas i motorsport? Ja, du måste ju vara helt enkelt snabb. Och det är det som är grejen i motorsport. Du måste ha 2 olika saker. Du måste även vara snabb.
Du måste vara snabb framför allt. Men sen även så måste du ha en killer instinkt till att vinna ett förpris. Att kunna köra om när det behövs. Att kunna placera sig rätt och så vidare. Det är de två. Att kunna vara snabb och ha en killer instinkt i racen. Och hur är man snabb då? Det börjar självklart med talang. Och sen efter det måste du lära dig väldigt mycket. Du måste jobba hårt för att förstå hur ska du köra bilen. Hur vill du köra? Så, vilka kurvor ska man också köra om, göra omkörningar? Vilka ska man inte? Det är väldigt mycket om erfarenhet och även kunskap som man måste jobba sig till. Det är ingenting som sker gratis, utan du måste verkligen se till att lägga mycket fokus på att verkligen vara så pass snabb du kan och även kunna göra bra resor från det. Hur ska man träna i vardagen? Är det liksom med sin Volvo när man kör på motorvägen, eller är det någon simulator hemma, liksom tv-spel? Så, jag skulle säga att det beror helt på vilket stad du är i. När jag var liten, det mesta händer ju på banorna. Det är ganska intensivt på det sättet. För att ta det till exempel fotboll, ishockey, löpning. Sådana grejer kan du träna varje dag. Det är så enkelt, det är det inte för oss. Utan för oss, vår vardag, det är ju helt annat. Vi kör på utsatta datum när vi får köra. Och framförallt i racing. I go-kart kan man ju köra varje dag, mer eller mindre. Så länge man har banan som är öppen. Men i racing så är det ju till och med restriktioner på att inte få köra. Så på så sätt så blir det väldigt mycket mer om att verkligen använda de dagarna man får så bra som möjligt. Och för att kunna göra det så måste man vara så förberedd som möjligt. Och det gör man genom att träna hårt hemma, fysiskt, mentalt. Och kommunicera med teamet, det är många sådana delar. Hur tränar du mentalt då? Ja, det är som jag sa innan, jag gör avslappningsövningar. Jag lägger mig ner i sängen oftast och andas faktiskt. Jag använder en typ av andning, magandning, med diafragman som gör att man slappnar av. Och det är väldigt mycket bara för att nå den balansen som du vill ha när du kör. Det beror helt på vilken person du är. Är du väldigt aggressiv så måste du kunna ha möjligheten att vara avslappnad. Och tvärtom, är du för avslappnad, då är du avslagen och då pushar du inte. Utan då måste du komma upp i en form av instinkt. Och då kanske man ska göra något helt annat. Men för mig så måste jag träna på att vara lite mer avslappnad och lugn för att få ut det mesta av mig själv. Och killerinstinkten då? Är det någonting man bara föds med, eller kan man liksom ägga upp den också? Så det är svårt. Det är verkligen väldigt svårt att avgöra i racingen vad man föds med, vad man får i miljön och så vidare. Och hur du tränas. Men självklart så är det en balans mellan hur du är som person och även hur du har tränat. Alltså hur du har blivit helt enkelt. Om du till exempel har du boxats mycket i ditt liv, eller har du fått fighta mycket i ditt liv, kanske du blir mer av en fighting person också på banan, det vet jag inte. Men jag tror det är rätt mycket också, det är rätt mycket hur du liksom har, vad du har tränat på. Alltså har du legat mycket och kört race, då blir du bättre förare, och då är det också att bli mer av en killer. Men vissa andra kanske inte har varit i de situationerna så mycket där de inte behövt göra det, och då blir de lite mer lugna. Det är väldigt svårt att säga hur man är som person. Det är mer psykolog som får ta dem. Vilka ser du som världens två bästa racingförare, Formel 1 eller annars? Genom tiderna eller just nu? Just nu. Då ska jag säga Lewis Hamilton och Sebastian Vettel. Och vad är det som gör dem då till de bästa? De har den balansen som är så viktig. Alltså, framförallt, det finns många olika faktorer, men framförallt då att vara snabb, det har de i sig. De har farten. Och sen så är de även väldigt duktiga på att racea. Att tävla mot varandra väl på banan. Att placera sig rätt och så vidare. Sen även alla andra delar, de är ju fysiskt starka och de har bra kunskap om allting. Och det är de delarna som är avgörande. Och vi har haft en svensk genom tiden, Ronny Pettersson. Här bakom oss, som salig i åminne nyligen. Och du var med om en dödsolycka under din go-kart-tid. En kille som bröt nacken.
och för ett par år sedan var det någon som dog. Sen var det ett långt spann däremellan. Mm. Men tänker du på döden någon gång? Att det kan bli som Ronnie Peterson att... Nej, det gör jag faktiskt inte. Det är på något sätt så är det lite grann som att sätta sig i ett flygplan. Alltså det, visst, när du kollar ut ur fönstret så är du uppe i lyften och du kan se långt ner. Men du tänker inte på döden för det. Alltså du vet ju att du är uppe i lyften och du har ännu ingen makt. Jag kan inte göra någonting annorlunda än att köra så fort jag kan på banan när jag väl är ute. Det spelar ingen roll om jag kör långsamt eller jag kör snabbt. Det är inte så att risken blir större. Utan... GP2, du går 330 km i timmen. Mm. Ja, jag har så stor tillit till säkerheten. Vi har så pass säkra banor numera. Och även bilarna, så att jag förlitar mig väldigt mycket på dem. Och sen oavsett, ja, det finns en risk att krascha. Och då kan du också riskera att dö. Men den chansen, eller risken, är så liten. Så att det är värt det. Och det finns många andra sätt som du kan dö på. Som inte har någonting med sport att göra. Du kan bara ramla på tvålen som man brukar säga i duschen. Mm. Det är liksom, den risken finns. Men det är... Världens bästa Formel 1 förr genom tiderna, vem ser du det som? Michael Schumacher. Mm. Och han? Han var ju sjufaldig världsmästare. Ja. Och han ligger ju just nu i... Efter en skidolycka. Mm. Så det är liksom det man, som var den riktiga faran, så kommer något in från sidan då. Precis. Klipper den. Ja, alltså han körde i Formel 1 hur länge som helst. Mm. Var den mest framgångsrika vi har haft i Formel 1. Och ändå så hände inte hans olycka i Formel 1, utan det hände när han är på skidresa. Vad är det han hade som inte de här pojkarna idag, Hamilton, har? Alltså, de är på god väg. Alltså, det är svårt att säga vad om de saknar någonting. Han har 7 VM, men de har ju 4 av 3 nu, eller 2. 4 av 2 har Vettel och Hamilton. Jag menar, de är man världsmästare i Formel 1, då är man extremt duktig. Och de är det. Och som Schumacher också. Men vad Schumacher är känd för, det är hans work ethic, alltså hans arbetsetik. Mm. Han arbetade otroligt hårt med alla små delar. Och det är det som ska till. Och jag tror verkligen på det också, att lägga ner arbete. Det är inte någon easy walk, utan du måste verkligen jobba stenhårt och satsa stenhårt för att lyckas hela vägen. Mm. Det är som dina 25 timmars fyspass i veckan. Det är som det bygger. Yeah. Du tränar din nacke för att inte knäcka. Nej, men det är alla små delar. Min träning, den har jag förlitat mig på ett träningsinstitut i Italien som specialiserar sig just på formelbilsförare och även förare i allmänhet. Mm. Så att jag har förlitat mig helt och hållet på att de utvecklar mig så bra som möjligt rent fysiskt och även mentalt till en viss del. För att vi har gjort tester i Italien. Där de testar mig lite olika sätt. Och så har jag fått ett träningsprogram som jag följer. Och det kör jag bra. Vad tror du vi vanliga människor kan ta med oss in i bilförningen eller in i, liksom, i motivationen i våra vanliga yrken? Liksom? Från elit Grand Prix-förare. Menar du trafiken då? Eller? Ja, trafiken. Men var säkra. Alltså, det är inte så mycket... Det är egentligen... Det man kan säga som en stor koppling mellan oss och vanliga bilar, det är ju att vi utvecklar dem på ett visst sätt. Alltså, Formel 1 är ju toppen av utvecklingen av bilar. Mm. Det är så man säger det, så Ferrari och alla får möjlighet att släppa loss liksom, och löpa ut linorna. Mm. För att se vad som är möjligt och sen då kunna lägga in det i sina egna bilar som är ute på vägarna. Och det man kan säga, det är ju att säkerheten blir bättre och bättre. Och det finns ingen risk. Det blir säkrare och säkrare med att köra. Så jag hoppas att många tar körkort. Och den här egenskapen att vara bäst när det gäller. Det är som du säger, det är liksom 11 helger. Mm. Det är då det gäller att toppa. Mm. Det är liksom inte en bortamatch varje vecka, en hemmamatch, utan du måste liksom verkligen prestera då.
ja, jag tror det är väldigt mycket, alltså för min del i alla fall så handlar det mycket om att man måste kunna njuta. Man måste vara positiv, man måste vara glad, man måste kunna njuta, men samtidigt så måste man jobba hårt innan. Mm. Så jag på mitt sätt så lägger jag upp det så att jag jobbar hårt innan, så jag kan sen när det väl är dags för att köra så kan jag släppa tankarna och bara fokusera på att pusha till max. Ja. Och du är 20 bast nu. Du är man toppen ungefär vid 27. Det är som Kurt Cobain då. Mm. 28. Så du har tillväxtår framför dig liksom. Det har jag absolut. Hur tror du att du kommer utvecklas under de här kommande åren? Nej, men alltså rent erfarenhetsmässigt så kommer jag ju plocka på mig mycket kunskap. Det är en stor del. Det är saker som jag inte vet nu som jag kommer att veta om några år. Det är så för dig också. Det är så för alla människor. Så att rent mognadsmässigt så kommer jag ju bli en bättre förare. Och sen bara rent körningsmässigt tror jag också. För att jag får mer körning. Mm. Så att jag tror att på alla sätt kommer jag utvecklas. Man måste alltid bli bättre och bättre. Och den här resan från 13-årig SM-mästare. Och det blev nummer 15 i Europa. Till att då tävla med Ecclestone och Formel 1-cirkusen. Berätta hur de här stegen som du tog längs vägen. Mm. Jag började ju där. Jag började köra i Sverige då. Sen så gick jag upp till en klass. Så vann jag SM då i den som är en internationell klass. Första året så blev jag också topp 15 i Europa i EM då. Året efter så avslutade jag min go-kart-karriär med också ett race där jag blev femma i Monaco. Men fint avslut i min go-kart-karriär. Mm. Coolt ställe också. Så sen fick jag stifta bekantskap med förra året. Ja. Och även detta året om någon månad. Mm. Men i alla fall då. 2011-2012 var mina två första år i formbilar. Och det gick väldigt bra. I andra året så fightades jag om att vinna mästerskapet och bli mästare. Igen då. Men jag blev tvåa till slut för att jag hade inte de sista helgerna riktigt på vår sida och då tappade vi mästerskapet. Men jag blev tvåa, vilket är ett väldigt bra resultat. Och det är då i en nationell klass i Tyskland som vi kör. Framförallt i Tyskland, men även också... Och vad heter den då? ADAC Formel Masters. Och det kan man säga är lite grann som en Formel 4. Så jag gick upp. Och det gick du på gymnasiet? Mm. Så din pappa, han fick köra skytteltrafik där på autobahn ner med dig på helgerna? Ja, det var väldigt mycket frånvaro på den tiden i gymnasiet. Och det var det även när jag flyttade upp till de större klasserna. Men nu har jag tagit studenten för 2 år sedan snart. Och jag är död på att ha gjort det. Det har gett mig mycket kunskap om livet i sig och även bra erfarenhet, rolig erfarenhet också med att få ha avslutat skolan totalt och inte bara hoppa av efter nian, utan att köra hela gymnasiet tycker jag är bra. Och det är nöjd att jag har gjort, så att oavsett vad som händer i livet så kan jag alltid utgå ifrån att jag har en grundläggande utbildning i mig. Men jag har inte fortsatt att plugga vidare. Utan nu är det helt enbart racing som gäller. Formelskolan. Livets hårda skola. Exakt. Och efter Tyskland då kom du ut i Europa. Mm, ja, jag har fortsatt i Europa då, men med lite fler länder inblandade. Det är en klass som heter Formel Renault 2.0. 2.0 är cylindervolymen då. Och hur ser de här bilarna ut? Är det som... Ja, det är lite mer karosser på den nu med. Det är lite mer täckt här överallt och större vingar också, inte så hög, utan det är lite mer på vingarna. Ja. Och vingar här fram också, här är bara direkt en kylare. Ja. Så att vi har lite mer som skyddar. Framförallt så har vi också kolfiber på detta här. Inte samma som det är nu längre, utan det här var dock, ja, något ämne i alla fall. Det är dyrare chassi nu. Ja. Det materialet var ju otroligt mycket osäkrare än vad vi har nu. Mm. Så att, och däcken också ändrats. Fortfarande rätt starka motorer, men det är, alltså,
det var en rätt stark motor för den tiden, men det är otroligt mycket snabbare idag. Och din Renault-klass, hur många hästar är det där? Jag kör ju inte Renault längre. Nej. Men det jag körde, den hade 220 hästkrafter. Mm. Och sen då så gick bra till en början. Hade ett ganska motigt år första året, men sen andra året så blev jag starkare igen och kunde fighta som ett av de mästerskap jag körde i, om titeln igen då. Men efter många krascher så blev jag tyvärr bara femma. Jag hade hoppats på mer, men utifrån de krascherna jag hade så var det också ett bra resultat. Och kunde slåss om det igen. Så att de två första stegen avklarade då. Och båda gångerna andra året så tävlade jag om att vinna mästerskap. Så att sen gick upp då efter 2014 är vi nu. I slutet av 2014 så började jag testa i en annan serie inför den klassen då, det året. Och de testerna gick väldigt bra. Och på det sättet så tog jag steget upp till den klassen som heter Formel Renault 3,5. Och hur mycket hästar är det där? 530 hästkrafter. 530. Jag klev ju liksom upp 100%. Ja, det är 310 hästkrafter mer än vad det var året innan. Ja. Och detta här är någonting som man kallar för high-powered cars, alltså högkraftsbilar. Ja. Inte hög, utan mer mycket kraft i bilarna helt enkelt. Och topphastigheten där under tävlingarna, vad krävde du upp där? 300 km i timmen. Från? 250. Mm. Och hur gör du den transition liksom? För det är en väldigt stor resa. Mm. Nej, det är ju inget annat än att köra. Det är, alltså ärligt talat, du kan inte göra så mycket mer än det. Alltså börjar du tänka för mycket så, då, som jag sa, då tappar du. Du måste köra med känsla och det var det jag gjorde och det gick väldigt bra. Är det intuition, känsla? Mm. Hur tror du liksom, i det vanliga livet, i andra fält, i andra yrken, hur kan man använda sin intuition? Jag tror det kan funka på många yrkesgrupper, det här med att inte tänka när man utövar någonting. Att man istället, när man ska förbereda någonting, då är det nog rätt bra att verkligen tänka igenom saker och ting. Men när det väl är i stunden att göra någonting, då är det lite som Eminem säger, lose yourself in the moment. Det är lite så, du måste släppa, du måste verkligen bli bara vara helt fokuserad på det du gör. Mm. Till exempel som vi har nu, skulle vi tänka för mycket hela tiden, du måste ju tänka innan du säger, men tänker man när man pratar då kommer man ju stanna upp. Det kommer inte bli bra, utan du måste bara helt enkelt våga släppa tankarna och göra så. Ja. Och i den här klassen då, 500? 30 hästar. 30 hästar. Hur utvecklas du där? Vad händer där? Nej, men det är klart att de farterna har aldrig varit innan. Och det är framförallt också extremt mycket mer grepp i en sån bil än vad jag var van vid. Så det var dels farten som gick otroligt mycket snabbare. Framförallt acceleration. Och även då fästet till farten. Så att det blev liksom en exponentiell ökning. För att det blev både greppet och motorn. Så att hade det bara varit motorn, då hade det varit rätt mycket jobbigare i och med att du har fortfarande samma fäste. Mm. Och har du mer kraft och samma fäste, då blir det ju otroligt mycket svårare att köra. Mm. Men eftersom jag fick mer fäste till den motorn så blev det ju lite bättre på det sättet. Men du måste även kunna använda det. Och det är som allt annat helt enkelt. Man får köra och man analyserar självklart också mycket om vad man kan göra bättre. Och det är så man gör. Man jobbar hårt för det helt enkelt utanför banan och även på. Och under det året då, förra året där, då fick du göra några inhopp också i GP2. Berätt, hur var det att sätta sig i de bilarna? Ja, det var ju lite snabbare. Det var 80 hästar till. Ja. Men det var lite annorlunda. De kör med andra däck. De kör Pirelli-däck och de däcken är otroligt speciella. Mm. Så för att använda de däcken rätt och det greppet som finns, då måste du ha lite mer träning innan. Jag körde ingenting medan alla andra har kört ett helt år och även testat och så här. Så att det var rätt svårt att bryta sig in. Men jag gjorde faktiskt en bra start. Tog poäng i mitt första race där. Som är klassen under Formel 1.
Så det är väldigt nöjd med den starten. Och även, även de två senare helgerna som jag gjorde förra året, det var också bra. Men det var till två helt nya banor i Bahrain och Abu Dhabi. Och det är väldigt svårt att köra i och med att man har bara 45 minuters träning. Vilket är... 45 minuter? Ja, 8 varv, något sånt där. Fick en körskolelektion typ. Ja, och då skulle jag sen köra jämfört med de andra som hade varit där 3 dagar vardera banor då. Så att det är lite annorlunda självklart. Men det gick bra ändå. Det blev bättre och bättre. Och nu har jag gjort tester också nu. Nu är jag klar för då den här serien som jag hoppade in i förra året, GP2. Ja. Och tävlar då för Apax. Och vi har precis gjort 2 försäsongstester. 3 dagar vardera då. Och det har sett väldigt bra ut och det känns väldigt bra. Så det är kul. Är det då bantider eller vad är det för tester man gör? Ja, nej, men det är ban, man kör på banan helt enkelt. Det är som att köra. Om du nu tar med oss till Monaco när du sätter dig ner där i hytten liksom. Berätta. Cockpiten. Ja, cockpit. Berätta från morgonen. Berätta om den här dagen liksom. Hur den utvecklar sig och vad som händer. Jag kan ta en vanlig dag i... En vanlig dag i Monaco. Ja, exakt. Nej, men du vaknar ju upp. Jag vet inte, snurrar. Man vaknar ju upp. Det beror på lite grann. Schemat är lite annorlunda. Det är... På träningsdagen så brukar första passet vara, eller på träning och kvalsdagen, vilket är fredagen, då har jag ett träningspass som är 45 minuter då. Och sen då ett kval som är 30 minuter. Och träningen är runt 12-11, det beror lite grann på schemat. Och sen då kvalet vid 4, sen är det över för dagen. Så det är de 2 passen. Så det gäller att vakna upp i god tid. Time också in att äta rätt tid, för det är viktigt att hålla... Kan du sova gott när du vet att det ligger framför dig? Ja, absolut. Jag har aldrig haft problem med att sova. Nej. Jag sover gott varje kväll. Den som sover syndar icke. Nej, exakt. Och sen då efter frukosten? Ja. Vad käkar du något speciellt? Jag brukar hålla mig nyttig. Jag käkar inte bacon, jag käkar inte såna här grejer. Jag dricker ingen läsk eller något sånt här. Utan det är mycket ägg jag brukar äta. Kan det bli någon müsli med yoghurt och så här frukt... Ingen Nutella på mackorna? Ingen Nutella på mackorna, aldrig någonsin. Och sen då? Första, då är det test. Ja. Berätta, vad är det som händer? Nej, men efter frukosten då så måste man ju, vi bor på hotell alltid. Så man tar en hyrbil från hotellet, åker till banan, är där i god tid innan, pratar igenom med teamet om vad man vill göra, vilket upplägg man har på träningen och lite så. Och även förbereda sig själv rent fysiskt och kan också vara mentalt för man vill det. Men det är man värmer upp kroppen helt enkelt. Man gör lite löpning eller man kan göra lite, jag gör lite koordination och så här. Bara för att få igång värmen i kroppen och rörelserna. Och sen kan man ta en, jag ibland tar jag en espresso innan för att vakna till ifall jag känner det. Det är rätt mycket så här hur du känner det också ifall du behöver någonting och så. Det måste vara lite halvfritt. Det ska inte vara för mycket i en rut så att säga. Det kan inte vara för mycket rutin utan det måste vara en balans mellan några rutiner du har och även lite grann hur du känner. Om du känner för att ta en löptur eller om du känner för bara för att göra lite sprinter eller så här. Det beror på för min del. Men efter det då, när vi har gått igenom med teamet så här, då är det dags för att köra. Kör första träningspasset. Efter det, analysera lite efter vad som händer. Vi har ju telemetri i bilen då. Som analyserar exakt vad jag gör i bilen. Den kan se när jag styr, när jag bromsar, när jag gasar, växlarna, allting. Den ser allting. Så efter träningspass och efter ett kval, efter ett race, då tar vi in den telemetrin och kollar på datan och ser. Då kan vi se farten och allting och så kan man säga vad jag gör för skillnad helt enkelt emot min teamkamrat. Tävlar du mot dig själv då eller tävlar du liksom mot, känner du pressen från de andra eller är det du själv som är motståndare hela tiden? Nej, men det är klart att du tävlar ju med dig själv, alltså på det sättet, på listan så är det ju mot alla andra, men i träningen så alltså det du tränar ju och tävlar alltid mot de andra ju. Självklart. Men det är ju samtidigt inte så att du fokuserar på de andra utan du är ju inne i dig själv och liksom ser vad du kan göra bättre helt enkelt.
Och sen får du sova middag då, eller vad händer? Nej, sen är det lunch, brukar det vara direkt, för att sen är det ju kvalet sen. Sen kan det bli en liten lunch, en liten vilotur. Viktigt att ladda. Så att jag brukar vila på dagarna. Och sen då även igen värma upp lite grann ifall det behövs. Men ja, det är helt och hållet upp till ens egna upplägg. Jag brukar värma upp lite grann innan två pass. Och först då kval hitet. Du ska ju knäcka av de andra för att komma vidare till morgondagen. Alla kvalar ju och alla stannar ju. Ingen åker ut? Nej, ingen åker ut. Så att alla är kvar. Det handlar ju bara om kvalet. Det är en skön sport. Mm. Kvalet handlar endast om att bestämma startordningen. Just det. Så att är du snabbast på kvalet så startar du i pole position och etta. Är du långsammare så startar du sist. Mm. Så att det är väldigt viktigt kvalet. Mm. Och efter det så, efter kvalet då så går du tillbaka till... Du analyserar igen självklart, det är samma. Det är alltid innan uppvärmning, förberedelser, körning, efter analysering, utvärdering. Och så är det alltid. Och däremellan så är det liksom måltider. Och vad kommer man då fram till att man gör liksom för svagheter eller för misstag eller för bra? Man kollar väldigt mycket ofta på inbromsning och gå på gas och även instyrning och vilken fart man har i kurvorna. Det är oftast det vanligaste man alltid går igenom. Här ute på Lockarp idag hade jag superlåg fart just i kurvorna. Inbromsar för mycket. Ja. Så det är inte raksträckan liksom som definierar? Nej, det är full gas. Har man en bra linje på rakorna då har man hittat något speciellt, för att det är ju bara rakt fram. Ja. Ja, det brukar vara rätt så jämnt där. Så det är liksom... Men det är växlingarna i och för sig. Man kan ju växla bättre än någon annan. Ja. Kan man göra. Så att det är också de små detaljerna som gör det. Paddelväxlingen. Precis. Och sen då? Då blir det ingen champagne ikväll? Inte på fredag. På lördagen så kan det ju bli det. I och med att det är första resan. Då får man ju lite champagne på pallen om det går bra. Och då lägger du det så. Du sover gott även då? Natten till lördag. Så är alltid gott. Ja. Så länge jag har druckit för kaffe för sent, då ser man inte bra. Nej. Så det undviker jag. Och berätta sen, lördagen i Monaco, vad är det som händer? Alltså, just Monaco så har vi ett race på fredag redan och på lördagen. Så att lördagen är sista dagen. I Monaco är det faktiskt så att vi kör torsdag, fredag, lördag. Men i vanliga fall så är på lördagen race 1 klockan 4 efter F1-kvalet, direkt efter. Så att F1 kör och värmer upp banan för oss. Ja. Det är så förband F1, ja, till er. Ja, riktigt så är det verkligen. Nej. Det är klart att vi är där ju för vi är under Formel 1. Men vårt race börjar 4 någon gång där. Och då är det en timmes race. Tittar du då på det racet? F1-racet? Ja, det är ett kval då. Ja. Men tittar du där liksom på kvalet? Ja. Absolut. Men man får inte så mycket tid i och med att man själv ska... Man måste ju vara i god tid. Mm. Måste man. Så att det är inget. Och berätta, lördag. Mm. Du kliver ner i liksom hytten. Cockpiten. Berätta, vad är det som händer? Vad är det du checkar av liksom? Vad är det som... Självklart är du nervös på ett sätt. Du är alltid lite nervös. Det tror jag förringar de flesta sporterna. Sen så är det ju som du säger också. Man kollar av lite olika. Man kollar bromsbalansen till exempel. Och man har radio check med sin ingenjör. Du förbereder dig själv också lite grann. Det gör det. Alltså, rent mentalt så kan du... tänka lite grann på starten och så, men jag är en sån person, jag är lite mer, vet, let's go. Bang on target. Ja, lite så. Istället för att, jag vill inte tänka för mycket på själva aktiviteten, utan jag är lite mer... En doer. Alltså, ja, men lite så. Och de här lamporna då? Mm. 1, 2, 3, 4, 5. Ja. 5 lampor och sen släcks de. Och då är det helt viktigt att de delmomenten, de sitter där. Det är superviktigt. Det är det handlar om. Alltså, kan du sätta kvalet
sätter du starten, tar du hand om däcken i racet, gör du ett bra depåstopp, då kommer du vara. Är det full gasen? Sen är det full gas, ja. Mm. Men i starten så är det ju inte helt full gas. Då får du för mycket hjulspin. Mm. Så de måste varma tillräckligt? Ja, det är de. Men det är så mycket effekt i motorn så att däcken klarar inte av full gas direkt. Mm. Utan du måste ha mindre innan däcken kommer upp i fart. Mm. Och då kan du börja gas. Och hur fort är du uppe i 330 då? Vet jag inte. Men det är inte många, det är inte länge. Det är från 0 till 100 är det ju 2,5 kan man säga. Mm. Jag själv har gjort som snabbast 0 till 100 på 2,7. Mm. Så att det går ju snabbt att göra. Och när man då kommer in i liksom, för att byta däck och sådana grejer, när det börjar regna. Mm. Det har man sett mycket på TV. Det här när alla pojkarna kommer fram och börjar skriva och grejer och det är supersnabbt liksom. Mm. Hur är den upplevelsen? Man dockar in. Det är också nervöst. Det är det. Man går ju in med vetskapen att nu är det viktigt att vi gör ett bra depåstopp. Man kan känna sekunder där. Och tar du 2 sekunder i depån, det är samma sak som att ta 2 sekunder på banan. Och det är väldigt svårt när vi oftast fightar i kvalet om tiondelar och ibland hundradelar på ett varv. Mm. Så kan du ta 2 sekunder i depån. Då är det ju, alltså då om man tar vanliga fall där det handlar om tiondelar, då kan det vara liksom 20 varv. Om man tar 2 sekunder på någon. Så att det är otroligt viktigt. Och du visade mig en film innan när du klippte dig förbi 2 stycken. Mm. Hur gör man det? Det är placering och det är en konst i sig att köra om. Du måste ha bra kunskap återigen om var din bil, om var föraren framför dig är svag, vilket parti. Är han dålig på bromsregeln till exempel, som brukar vara fallet. Man kan oftast bromsa sig förbi en förare. Och det gör man genom att bromsa senare och ta in den oftast. Men det finns så många olika varianter. Du kan lura han att gå till höger och sen gå till vänster. Och sen så blir han förvirrad, tappar dålig utgång. Eller får en dålig utgång, tappar utgången. Sen kan du kan göra så många olika grejer, du kan svänga, men oftast så är det att du bromsar det förbi någon, för att det är rätt svårt att köra om i och med att du är bakom en bil och där finns det turbulent luft, och du tappar mycket fäste jämfört med föraren framför. Mm. Han tappar också lite grann, men inte så mycket, så att det blir alltid bäst omkörningsläget är när du kommer i bra fart och du är nära honom och det finns en kurva där du måste bromsa hårt. Mm. För då kan du bromsa senare och komma förbi. Och vurpa då? Ut i det fria. Mm. Hur är den känslan liksom? Alltså jag har varit fram till nu i min karriär så har jag klarat mig bra från det. Jag har aldrig haft en stor smäll. Jag hoppas att det fortsätter så, men jag har varit tursam på det sättet. Men det är klart, jag har ju i och för sig haft en så riktigt stor smäll med ett rådjur en gång i Österrike. Ett rådjur? Mm. Du körde på en fågel idag? Nej, nästan. Jag gjorde inte det, men nästan. Det såg ut som du kraschade i en fiskmas. Jag fick sen kom den en hare här uppe också, så det var lite som när man är ute på stor. De är inte så vana vid att köra så här. Det är ju första dagen också idag. Ja. Invigd i banan. Ja, exakt. Nej, men det är smället rådjur i Österrike. Den banan ligger i en skog kan man säga. Mm. Och då på något sätt så lurkade sig rådjuret sig fram ut på banan. Och där kom jag i 180 tror jag det var. Och så ser jag rådjuret i sista sekunderna. Så det går ju så snabbt, det kommer från sidan. Ja. Så svänger till vänster och klippar med framdäcket. Ja. Och jag snurrar och rådjuret dör tyvärr. Men jag klarar mig. Jag klarar mig oskad. Men bilen klarar sig inte helt och hållet. Men jag kunde köra samma dag igen. Då blir grillfest på kvällen för teamet. Nej, det blev inte det. Så jägaren kom. Och även faktum är att vi har ju haft en förare som heter Stefan Johansson i Formel 1 också. Lillövis kallas han. Mm. Och han gjorde exakt samma sak i Formel 1. På exakt samma ställe. Oj. Med rådjur.
Är det några fester då liksom? Du är med i den här Formel 1-cirkusen. Du är med och kör samtidigt som pojkarna. Och det är liksom världens mest glitter och glamour. Du flyger in bilar och så. Är det några extravaganser du fått vara med? Alltså jag är ny i den här serien. Så jag är fortfarande ganska helt enkelt en ny kille i de här sammanhangen. Men förra året var det inga fester på det sättet. Det var ju i slutet av året var det season ending party. Det brukar man ha sista racehelgen. Men annars så nej. Det finns ju definitivt en riktigt bra fester i Formel 1 svängen, men jag har inte. Men det är inget sådant. Man får inte blåsa förrän man ska köra. I motorsport, nej. Inte, jag har aldrig varit med om det. Men du får inte köra full, det får du inte göra. Full av kärlek. Full av kärlek. Tusen tack för att du visade oss all kärlek och engagemang och inspiration idag. Tack själv. All lycka till i framtiden. Tack så mycket. Och i Monaco. Hoppas vi får se dig där. Det kommer du få göra om vi kollar på Viasat Motor. Underbart. Ja. Tack.